Har du någonsin bett om buntband på Bauhaus? Stefan? Ja? Tjena! Tjena! Läget? Det är bra. Kul att se dig. Ja, detsamma. Jag tog med lite kaffe här för att du skulle vara på extra gott humör. Perfekt, vilken timing. Jag tänkte precis, lite kaffe skulle vara gott. Vi är ju väldigt många som är väldigt nyfikna på hur det är att läsa in en bok och sådär. Och framförallt hur du gör när du gör. Så här gör jag. Annars satt han mest på en kartongbit på Mariatorget, precis intill fontänen och statyn av Thor. Och då hände det tvärtom, att han väckte vördnad. En liten smakprov helt enkelt. Ja. Ja. Jag har samlat lite frågor från bland annat Facebookgruppen Snacka om ljudböcker. Det är många som har frågor till dig. Okej. Ja, det är många frågor. Okej. Är du beredd? Ja, ja. Jag börjar köra om lite grann. Hur brukar du förbereda dig inför en inläsning? Är det så att du läser boken före, du går in och sätter dig i studion eller hur gör du? Jag brukar läsa boken en gång innan jag läser in boken. Och för det mesta så vill jag försöka göra det så nära inpå som möjligt. Så jag har hela storyn i kroppen och har ett hum om karaktärerna. Och sen går jag in och sen kör jag. Sen skjuter jag ganska mycket från höften. Har det hänt ibland att du har struntat i att läsa delar av boken för att du vill liksom spara den här spänningen? Ja, ja, det har hänt att jag har väntat med att läsa sista kapitlet för att så att säga inte veta hur det går. Sen har det hänt så också att jag inte har hunnit läsa boken innan. Och det var på gamla Storyside-tiden när jag själv var med och ägde Storyside. Då kände jag mig stressad så kastade mig in i studion och så körde vi Prima Vista. Men man kan ju råka ut för överraskningar där om det är så att i en tredje kapitel från slutet så står det plötsligt. Och nu var han plötsligt av med sin svåra stamning. Okej, vad gör man då? Om vi tänker på själva Millennium-serien. Finns det några karaktärer där som du känner lite extra stark för? Jag känner nog för alla de där karaktärerna. Men jag tycker ju Lisbeth Salander är en spännande karaktär. Mikael Blomqvist är lite grann stereotyp av en svensk journalist. Sådär. Men med patos och envetenhet och envishet och... Ja, en professionell journalist helt enkelt som är en grävare. Men Lisbeth skulle jag säga, finns någon rolig karaktär i den här boken som jag twistar lite? Kommer du känna någon form av tomhet tror du när serien är slut? För din del? Ja, nej. Nej, det kommer jag inte göra. Det kommer nya böcker hela tiden. Man kan ju sakna... Ibland så läser man böcker som inte håller samma höga nivå kan jag tycka. Det är alltid, nu har det blivit så här att det är väldigt många människor, det är väldigt glädjande och roligt att höra som säger att de väljer böcker ut efter att det är jag som läser in dem. Och det är, först blir man jätteglad så jag tänker wow, tack snälla, vad gulligt, vad kul. Nästa tanke är ju, oh shit, fan, jag måste börja tänka på vad jag läser in, jag kan inte läsa in vad som helst. För då kommer det kladda av sig på mig på något sätt. Så att jag börjar bli lite mer restriktiv. Så hur går det till då när du väljer en bok? Är det främst att den ska liksom landa i dig, att du tycker att det är en bra bok? Bra bok, bra story, bra skriven. Bra karaktärer. Det är jätteviktigt tycker jag. Sen har det ju hänt att man tänker sig, men vad fan, jag läser in det här ändå liksom. Och folk kan ju skilja på inläsare och författare. Men jag försöker vara lite sådär. På tal om karaktärer, hur gör du för att hålla isär deras röster och dialekter? Ibland kan jag inte det. Det är en bra fråga. Ja, det är en bra fråga. Ibland är det liksom, vänta nu, hur gjorde den där? Då får vi bara, vänta nu, var inte han? Gjorde jag inte den så? Eller vänta nu. Så kan det vara ibland, men för det mesta så har jag det där i kroppen på något sätt. Jag har det där i mig. Ibland gör jag väldigt små förändringar på insidan bara. Alltså en attitydförändring i läsningen som blir en karaktär. Och sen olika karaktärer har lite olika grundattityder. Så att, jag menar, det här är ju skådespeleri fast på ett annat sätt.
Men det är fortfarande inner goes outer. Du måste göra någonting på insidan för att det ska ta sig ett annat yttre uttryck. Man kan inte börja utifrån och in, för det blir förevisande teater. Man ska börja inifrån och ut. Då blir det gestaltande och bra teater. Så det är, men det här är mycket finare strängar, så att säga. Ibland kan man ju fläska med lite dialekt och säga om det ges utrymme för det. För det handlar också om att, jag menar, om det är en person som är med i väldigt mycket, då kan det bli lite tjatigt och tjorva loss med. Men jag menar, ta till exempel Jussi Adler-Olsen-böckerna. De där Assad är en väldigt utrerad karaktär. Men han är ju hämtad ur verkligheten. Det är skomakaren på Nockeby torg där jag bor. Som pratar så här. Måste vara mycket fina. Måste vara fina stövlar. Måste vara dyra. Mycket fint skinn. Mycket fint skinn. Så den tog honom rakt av rätt in i boken. Det blev kanon. Man står aldrig bakom kamelen när han skiter. Varför det? Ja, han skiter. Vilken bok har du tyckt var roligast att läsa in? Det är flera. Jag kan inte säga att det är någon speciell bok. Men när det finns den typen av karaktärer. Jag tycker till exempel att de böckerna som jag just nu sa med Assad här. De är rätt roliga. För att det finns några karaktärer som är rätt spacade där. Assad är en sån person. Rosie i den här, eller Rosie eller vad jag inte ihåg heter. I de här Jussi Adler-Olsen-böckerna. De här millennieböckerna är roliga för att de är bra skrivna, de är spännande, bra story. Salander är ju liksom så här, hur gestaltar man henne? Och jag är ju dessutom man, hon är kvinna. Man får försöka gå på någon slags autistisk entonighet som är iskall, liksom, om man kan hitta det. Försöka i alla fall. Det här, nu ska jag upptrycket säga att det här är en fråga jag inte kopplar. Vi får se om du kopplar den. Ja. Har du någonsin bett om buntband på Bauhaus? Nej, inte jag. Det är Silverbjälket som gör det. Du tog den ändå? Ja. Ja. Ibland som jag ville ha lite buntband i bilen faktiskt. Behövligt. Ja. Skulle vi kunna få en provlyssning på det där du håller på med just nu? Okej, vi kan ta lite grann från prologen här då. Mm. Då kör vi. Eller jag kan skita i dem där, kan jag läsa så här? Ja, kör. Det dök upp en ny tiggare i kvarteret den sommaren. Ingen visste vad han hette och ingen brydde sig heller. Även om ett ungt par som passerade honom varje morgon kallade honom den galna dvärgen. Vilket åtminstone till hälften var orättvist. Han var inte kortväxt i medicinsk mening. Han var 154 cm lång och proportionerligt byggd. Men han var verkligen sinnessjuk. Och ibland for han upp och grep tag i folk och talade osammanhängande. Annars satt han mest på en kartongbit på Mariatorget. Precis intill fontänen och statyn av Thor. Och då hände det tvärtom. Att han väckte vördnad. Med sitt höjda huvud, sin raka rygg, kunde han se ut som en hövding på dekis. Och det var också hans sista sociala kapital. Och själva orsaken till att folk ännu slängde till honom mynt eller sedlar. Stefan, stort tack. Lycka till nu. Detsamma. Vi väntar. Ivrigt. Okej. Okay. Ta hand om dig. Detsamma. Kör hårt. Men nu var